Det här är alltså Sandra. Idag heter hon Lilja. Jag vet att det ska vara att han ska bli överraskad. Och han kommer att bli väldigt rålös, tror jag. Och hon kommer låtsas att hon ska göra en dokumentär då, om det här. Hantverket, de här timmerstockarna och dess otroliga historik. Åh, han kommer ju bli en dologer. Ska vi in och hälsa på honom? Ja, nu ska vi gå in här. Nu vill vi gärna prata med Trampan. Tjena. Lilja här kommer att ställa lite frågor och vara med och känna lite materialet. Och göra det här ganska så fort ändå, så att vi kommer inte uppehålla er för länge. Här ser vi då ett klassiskt hantverk med tusenåriga anor. Per Anton? Ja? Kan du berätta lite grann? Trä är ju ett alldeles fantastiskt material. Ja. Hur kommer det sig att du började jobba med det här? Ja, jag är ju lärare här på Lindeskolan och jag är egentligen fordonslärare. Du tittar bara. Du tittar på bilder. Absolut, yes, absolut. Titta bilder också. Mm. I tusen år har de här stockarna brukats av män och kvinnor med bandknivar. Jo, men det hette väl så? Ja, och yxor. Här, jag har en. Du kan få prova bandkniven. Ni kan ta på den här stocken. När man lägger stocken, då ska den, om den är lite böjd, så ska bågen vara uppe. Ursäkta, men nu lägger jag mig igen. Det är för säkerhets... De kommer aldrig tillåta att du håller vapnet där. Så, vi måste ha någon form av skydd. Ja, det är makalöst. Magnifikt. Och jag snackar så mycket skit, Per Anton, så att det, hälften hade varit nog. Ja, ja. Åh, härligt att ta av den här. Så, Sandra Dahlberg, Postkodlotteriet. Hej. Pappa! Nej. Mia, du vet vad jag håller på med. Du är postkodmiljonär. Ja, ja, ja. Nej. Du vet vad jag gör. Ja. Varsågod, Per Anton. 100 000 kronor. Tack så mycket. Du har ju lite kollegor som gärna vill gratta dig som står här ute. Ja, ja. Ja, precis. Och de har hakat på här. Här är folk som du känner igen. Ja, det är det. Bilar är väl lite person, är det inte? Jo, visst. Och motorer. Det. För här kommer ju din pappa körandes i din nya bil som du har funnit. Det är en Volvo V60 D3 värd 341 000 kronor. Se. Ja. Gratulerar. Tackar, tack. 100 000 och en bil för 341 000. Vem är den första du ringer? Ja, min fru, eftersom hon inte är här. Mm. Det kan ju tänkas vara att hon faktiskt är här. Ja. Ja, titta, där borta kom hon. Ja, vad fan. Du får gå dit. Vad fan har du vetat om det här? Va? Du ska dra här. Hon var ju på väg hem. Du, hon lurar mig. Jag trodde inte det var sant. Jag såg henne med det, där, med det stora kuvertet. Alltså. Jag har ju sett på tv att det finns ett stort kuvert. Alltså, men det hände ju inte mig. Per Anton, du har precis blivit miljonär!